Han fick luft nu. Akta! Trampa! Kör, kör i fasen! Dra i mot dem! Ja, det är snyggt! Hem han! Tar han! Vad var det jag sa? Jag sa att det kommer om det. Kör med mer fart så rycker upp styret. Mer fart! Tjena! Tja! Jag hur känns det nu då? Hallå! Jag får ont bara. Får du en cig? Ja, nej. Det räcker inte? Jo. Gör det? Ja. Fan. Det räcker inte.